Frankla, sorry, Odar, Frankla, 4o, genom 5, multiplicerar med n, dividerar genom 2o. Lika med, vi har 4, 4a kan vi förenkla redan. Förenkla, inte förenkla. Vad heter det? Faktorisera. Så har vi 4a är 2 multiplicerat med 2a genom 5 multiplicerat med 2a. Den här blir 1 därför att det är täljaren och nämnaren är lika, så har vi bara 2 femtedelar. Tar vi 1270 är det. 6x genom 7 multiplicerat med 14 genom 3x. Så har vi 6x kan vi förenkla redan, faktorisera redan. Så har vi 2 multiplicerat med 3x. Och 14 kan vi faktorisera också med 2 multiplicerat med 7. Genom, vi har 7 multiplicerat med 3x. Så 3x blir 1, 7 blir 1. Så har vi bara 1, 1 där, 1, 1 där. Så har vi 2 multiplicerat med 2 är 4. Genom 1 eller bara 4. C. 3x multiplicerat med 5 genom 12x. Det är lika med, det finns 1 där, så har vi 3x. Multiplicerat med 5 genom 4 multiplicerat med 3x. Så har vi 3x blir 1. Så har vi 5 fjärdedelar istället. D. N genom 9x. Multiplicerat med 3x upphöjt till 2. Genom 10. Så har vi 3. Kan vi faktorisera 3x multiplicerat med x genom 3x multiplicerat med 3 multiplicerat med 10. Så den här blir 1, så har vi bara x genom 30.